Ja, ryssen kommer. Jag säger vem det är. Det är ett bra samspelt lag tycker jag. Framförallt där ligger väl deras styrkor, att de har spelat länge ihop och de har många som spelar i samma lag och så vidare. Så som lag så är de riktigt starka. Men överkomliga. Vad menar du med överkomliga? Nej, jag tycker att vi är hemmaplan och vi ska ha stora chanser om vi spelar bra att ta 3 poäng. Hur är en rysk fotbollsspelare generellt? Nej, de arbetar stenhårt, oftast lojala mot taktik och så vidare. Och jobbar stenhårt för laget, tycker jag. Hur många har du från ditt lag som är med här? 5 tror jag. Någon speciell som vi måste få stopp på? Nej, men mittbackarna är stabila. De har spelat ihop i ett decennium i princip. Så de känner varandra utan innan, så de är duktiga ihop, tycker jag. Så det gäller att få dem att springa lite hemåt och då blir det jobbigt. Hur mycket har du pratat om matchen i omklädningsrummet? Nej, faktiskt inte så jättemycket. Utan vi har våra egna matcher att tänka på hela tiden. Vi har match var tredje dag i princip med Champions League och sådär. Så vi har inte hunnit så mycket. Men förhoppningsvis så vinner vi den här matchen så man kan slå sig lite på bröstet när man kommer tillbaka. Det har varit en hel del skadebekymmer i truppen. Det känner du till. Hur har det påverkat det, tror du? Jag vet inte. Vi får se vad vi kan mönstra för lag imorgon. Vilka som är tillgängliga och så vidare. Men det är klart, det är ju aldrig bra. Men man vill ju ha alla tillgängliga. Men nu är det vad det är. Och det tillhör ju fotbollen också, tyvärr. Och just det att lagkaptenen kanske inte kan spela. Påverkar det mer eller mindre än om det skulle vara någon annan? Laget alltså? Ja, vi får la se. Alltså det är klart att man vill ju alltid att han ska spela. Sen om han gör det eller inte, det vet jag inte. Men om han kan spela så är det klart en av världens bästa spelare. Så han vill man ju ha på plan. Hur påverkar det motståndarna, tror du? Om, liksom, nej, om jag han tror att våra mittbackare i CSKA andas ut lite och slappnar av lite. Det hade varit bra, för då kan den som kommer in i sådana fall utnyttja det. Jag tror du själv om dina egna möjligheter att få spela från start? Jag vet faktiskt inte. Vi har inte haft någon hel träning här än, så man har liksom inte fått någon riktig feeling. Och sådär. Så det, eftersom att vissa spelar i söndags och så, då, nu när det är så kort samling så hinner vi ju inte träna så mycket. För vissa behöver ju återhämta sig efter sin senaste match. Men vi får se helt enkelt. Om det är någonting på ryska du ska säga när du kommer hem, vad är det då? Du kan väl språket? Nej, jag kan bara svordomarna. Ja, okej. Så det blir inte så bra då.